Hur går det med er rensning? Jo, och ännu så länge har vi bara ett förmiddagspass då, för det känns som att det räcker just nu då. Vi befinner oss på Mickelgårds på sydöstra Gotland. Idag har lantbrukarna Jörgen och Marie besök av grannbönderna Åsa och Magni. De arbetar alla fyra med ekologisk odling av rotfrukter, som palsternacka och rödbetor. Vi började med eko från början och det är liksom det naturliga, tycker jag. En sak är ju säker, man vill ju absolut odla någonting som man själv vill äta. Alltså det tycker jag är grunden. Och du sa en gång så här att om jag skulle vara tvungen att ställa om till konventionellt, då slutar jag hellre. Så sa du. Det är helt självklart att odla på det här viset vi gör utan konstgödning och bekämpningsmedel. Och det funkar ju. I början var det en utmaning, kan jag känna, att man verkligen kunde vara lika duktig eller vad man då är duktigare, för att man får fram det utan kemiska bekämpningsmedel. Paren delar inte bara engagemanget för ekologiskt. De är även samarbetspartners och delar både maskiner och paketering. Så här månaderna innan skörden drar igång står paketeringen stilla. Men under högsäsonger är Åsa och Magni som driver ett lantbruk i Hulte 2 mil bort, här nästan dagligen. Och vi har ju, du och jag är lite gemensamt marknadsintresset, demo i butiker och du, ja, eller precis, hur? Precis, så vi håller på lite mer ute. Fara. Och vi får gärna åka för Jörgen och Magni ute i butikerna. Ja, och så är de hemma och jobbar. Ja. Det är aldrig för mycket reklam om eko, tycker vi, som odlar. Det finns ändå många skeptiker där ute. Vi behöver visa upp oss. Och vi är ingen sån här som går med handhackar bara längre. Utan vi är vanliga bönder som också odlar storskaligt. Ja, tillsammans skördar gårdarna hundratals ton rotfrukter varje år. Ungefär 90% av dem hamnar i änglamarkspåsar hos Coop, som varit huvudkunden ända sedan 1989, då Mickelgårds först började med ekologisk odling. Det har ju möjliggjort att vi har kunnat öka vår odling utan att behöva oroliga att vi inte har någon avsättning. Utan det samarbete så skulle vi inte kunna utveckla våra företag. Nej, då hade vi aldrig kunnat. Då hade man ju inte vågat. Idag ger den ekologiska odlingen flera arbetstillfällen på Gotland. Och för många blir ogräsrensningen ett första sommarjobb. Tidigare var det jordgubbsplockning här ute i trakterna, men nu är det ju ogräsplockning. Och samtidigt så träffar vi våra blivande konsumenter också. För de är ju med och förstår varför vi tar bort det här för hand och inte med bekämpningsmedel. Vi odlar ju det som vi själva vill äta. Vi tror ju på det vi gör. Det är därför vi gör det.